tänkte göra så här, men jag hatar folk på YouTube som gör så här hela tiden. Och sen, och idag är det dags för det är så jävla jobbigt att lyssna på. Men, idag så är dags för en unboxing. Kattjävel, håll käft när jag håller på att spela in. Det är så här att jag skrev ut och frågade vad tycker ni jag ska göra. Och då så var det flera som skrev att köp massa grejer och gör en unboxing. Och jag vet inte vad jag ska köpa för jag har typ allting jag vill ha. Men sen kom jag på att jag är så jävla fet så jag måste börja träna. Och då behöver jag träningskläder. Och eftersom ni vill ha unboxing grejer så blir det en unboxing nu. Jag har beställt träningskläder. Det är inte så jävla roligt men vi kör på. Nu ska vi se här. En t-shirt. Perfekt. Perfekt. En, det här vet jag inte vad det är för någonting. En t-shirt. Perfekt. Bam! Jag har köpt mer då. Mjukisbyxor, brallor. Det är väl som alla andra mjukisbyxor. Det kan jag inte sätta på mig. Nu ser jag. Mjukisbyxor! Igen! En grupp med mjukisbrallor. Det är det bästa, speciellt att ha lite halvfjong. Går runt i. Mjukisbrallor! Perfekt! Det är perfekt den. Mjukisbyxor, vad är det med mjukisbyxor? Alltså, förr så hade man ju såhär träningsbrallor när man tränade. Och de andas ju och är liksom såhär okej. Okay. Nu så är det mjukisbrallor jag ska träna i. Nu ska vi se vad det är för något då. Mjukisbyxor! Perfekt! Och mjukishoodies då såklart. Fan! Det där var rätt schysst. Det är så jävla tajt allting bara. Vad så låter. Mjukiströja. Vad är det bara mjukis allting? Den här känns lite större den. Ja, den var ingen snygg heller. Kanske var för den kosta. 100 kronor eller något sånt där, det vet inte jag vad den kostar. Här då. Skor. Gorilla Wear. Skor. De här tycker jag är snygga. Jag har beställt såna här en annan gång och då beställde jag storlek 46. Men de var för små så det gick inte att ha dem. Men det här är storlek 47. Så jag hoppas att det här passar på mig va. Jag har ganska stora fötter. Det är så, ni vet vad de säger. Stora fötter, stora skor. Ja, de passar. Vad styr det är. Skitsamma. Jag har köpt mer då. Dragremmar. Det här är den bästa pryl jag har fått. Den mäter precis allting, liksom min sömn, min puls, hur jag tränar, vad jag äter, allting. Och dokumenterar allting och bakar ihop ett ting och en liten smet. Den väcker mig på morgonen och jag vibrerar så vad fan är det? Så står det upp och hoppar på ökar min. Och ja men den är hur bra som helst. Och liksom det vibrerar typ så här. Och så står det, ja men nu har du bränt dina dagliga kalorier, ditt behov liksom. För att du inte ska gå ner eller upp i vikt beroende på vad man vill då. Så då har man jätteenkelt att ha koll på om man kan äta mer. Eller om man behöver träna mer just den dagen. Då får man liksom en but så. Nu kan du liksom äta någonting mer om du vill. För du har uppnått ditt mål för dagen. Bla bla. Och till de här prylarna så finns det hur mycket skit som helst. Det finns ju sån här pulsband. Den här har även pulsmätare. Så man behöver inte ha pulsbandet. Men det är ett bra komplement att ha det. Så finns det även en våg till den. Som man synkar. Så att när man ställer sig på den så. Ja då smaskar det in. Så blir den så här. Nu har du gått ner och bara så tar den med dig kalkylen också. Den är hur bra som helst den här jävla klockjäveln. Jag är ju väldigt tjock nu. Och jag tänkte göra så här att jag ska göra en liten tävling med mig själv. Som jag lägger ut på YouTube. För då blir det mycket svårare för mig att bryta mitt mål och mitt löfte till mig själv. Och jag tänkte gå ner över 20 kilo på 2 månader. Jag väger ungefär 111-112 kilo idag. Jag tänkte gå ner till 90 kilo. Och det är ett extremt mål att gå ner 20 kilo på 2 månader.
Jag vet att det inte är optimalt om man vill bibehålla muskelmassa och sådär. Men jag är så här att jag kan inte göra... Ska jag göra någonting, då gör det stenhårt. Jag kan, det är svart eller vitt. Jag kan inte göra lite av någonting. Utan då är det 2-3 pass om dagen. Det är superstrikt. Det är kyckling och ris, tonfisk och ris, torsk och ris, havregrynsgröt och hela den här skiten. Och så ut och gå en mil om dagen och bla bla. Det är så jag fungerar. Jag kan inte bara göra lite så. Och sist jag var i form, det är ganska många år sedan nu, då såg jag ut ungefär så här. Och då tog jag anabola steroider. Och där vägde jag 94 kilo. Och då var jag ganska muskulös och sådär. Och mitt mål är att se ut ungefär så nu, fast kanske väga lite mindre. Eftersom jag inte har några hjälpmedel i form av anabola steroider och bantningspreparat och sådana saker. Så ja, det är mitt mål. Men det kommer jag komma ut med mycket senare. Kanske om en vecka eller två. För att i helgen så ska jag göra en liten challenge. Jag och min kusin, vi ska utmana matkoma. Vi ska äta pizza på tid. Vi ska försöka, eller vi vet att vi kommer slå matkoma. Men vi ska utmana dem att försöka slå oss då. Och jag tror fan med att vi kan slå världsrekordet i att äta en pizza på tid. Så därför kan jag inte börja banta riktigt nu. Men det kommer komma i alla fall. Ja, fan, det var väl allt för idag tror jag. Jag ska dra till gymmet nu. Men ni får ha det bra. Hej!